Yes, då är vi igång. Fredrik Eklund är här och Lesell dessutom. Jag tänkte på något helt annat när jag läste tidningen precis här. Ber om ursäkt Fredrik. Du, vad ska vi hitta på idag? Amerikanska södern. Ja. Vi kör i ugnen och på röken har vi short ribs. Ja. Långrökta. Men nu i första delen här tänkte jag att vi skulle göra en härlig grillad päronsallad. Ja. Då ska jag tvätta den. Du brinner ju för det amerikanska köket, det vet vi. Ja, och, men jag gör ju det. Du gör det med en fas, det är otroligt härligt. Så att, och där, liksom där röker man ju rätt mycket och sådär också. Ja, precis, verkligen. Ja. Men då gäller det, köttet har ju sin karaktär. Och då är det kul att göra schyssta sallader och tillbehör. Yes. Jag tänkte om vi ska göra, om du kan slänga upp en sallad här. Lite rucola-sallad och sen så rosé sallad. Ja, och du vill att de ska vara så här, ska jag göra dem mindre? Nej, du kan lägga upp dem sådär. Det är ju upp till var och en som ska äta sen. Precis. Vi ska ju njuta av att göra det. Ja, sen får någon annan äta. Det är det som är grejen med matlagning, tycker jag. Men du är ju också inspiratör, får man ju säga. Ja, det är väl det jag kanske benämner mig. Ja, och det tycker du ska göra med den här. Så. Eftersom du inte gillar mandolina och Elena så har jag fixat här till finns dig. Finns en del fingertoppar som har gått av dem. Men ska jag bara smula över det? Smula över lite grann av det. Och då har vi gurka och... Zucchini och morot. Ja. Lite tomater. Och sen så då, som är själva huvudingrediensen i den här, det är päron som jag bara har skalat. Det går alldeles utmärkt att göra på grillen. Ja. Och sen så skålar man ur dem lite grann. Ja. Skär bort kärnhuset och så lägger man i gorgonzola där i. Oh. Och det här blir då istället för en sås till köttet sen, tänker jag. Ah, okej. Okay. Men det är också en full god sallad om det är någon som då inte vill äta kött till exempel. Och har du någon dressing över det också? Eller? Där har vi en dressing med äppelcidervinäger, olivolja, salt och peppar och lite muskovado. Då bara droppar över lite här då. Droppar över det. Ja. Och sen så får du toppa här om du har lust. Så är det saltrostade valnötter, solrosfrön och så sultanrussin. Titta här vad man kan åstadkomma på 2 minuter. Ja, precis. Ja. Ja, Fredrik, du är med oss hela morgonen. Och Fredriks recept hittar ni på köket.se. Som vanligt. Och så ska vi göra lite annat smått och gott om en stund. Fredrik Sell, matkreatör får vi kalla dig. Och inspiratör. Ja. Det är ju så att du brinner ju för den amerikanska södern. Det gör jag. Och det gör du även idag. Ja, det gör jag alltid. Ja. Och temat idag, vi gjorde en sallad med grillade päron tidigare. Ja, precis. Och den tänker jag istället för en sås eller tillbehör. Så den blir liksom alltid ett, för den är lite krämig. Ja, men det här med att grilla tror jag, många undrar lite grann. Och framförallt om man ska grilla länge, hur man ska göra. Ja, precis. Problemet som många har om man ska ha en liten snabb grillskola här. Ja. Det är att man tänder briketter. Ibland lägger man på köttet för tidigt. Ja. Och sen är det inte ens varmt. Eller så har man alldeles för mycket så det blir jättevarmt. Tänd några briketter och så lägger man dem åt sidan. Och sen folieform. Ja. Och sen så lite öl eller någonting i den här formen. Men vad har du för grönt här i då? Lite örter, kan lägga lite vitlök, vad som helst. Okej. Okay. Och det ger smak så att säga. Ja, absolut. För det kommer ju sjuda upp där sakta. Och sen så på med ett galler. Inte bli allt för smutsig. Det här är mitt tips. En termometer på. Mm. Så att man har koll. Och inte massa små rökflis i onödan. Så, en vedklabbe. Den där håller i timmar. Ja, och värmen kommer också hålla i timmar. Och sen så alltid locket på när man ska röka mat då. Sen tror jag så att många, och det är mig inkluderat, att man bör grilla för tidigt ofta. Ja, precis. Så använd en sån här skorstenständare till exempel till briketterna. Ja. Det finns att köpa överallt i mataffären för några hundralappar. Då är det klart. Och sen så justera värmen med ventilerna som sitter på locket och på sidorna så här. Ja. Hålla ner värmen runt 100-110 när man röker. Och sen finns det 2 viktiga saker. If you look, you don't cook. Okej? Okay? Lyfter man locket och kollar, då släpper man bort effekten. Aha. Så då pajar du. Så if you look, you don't cook, så set and forget. Det är liksom Texas-regeln. Men man är rädd för att det ska liksom bränna då och sådär. Ja, men du kan ha termometer. Det finns termometer på locket. Ja. Du kan ha en termometer med sladd ut om du är osäker. Men ligger runt 100-110 i timmar. Ja. Nu är det short ribs som jag gjorde igår, för det tog tar några timmar. Så att den här har rökt. Och då ser en short rib ut så här. Hur länge har den varit på grillen? I 5-6 timmar. Och det är liksom... Nej, men titta här. Och då ser man den här kanten som är mörkrosa. Det kallas för the smoke ring. Jaha. Om man har lyckats röka bra, då blir det så där. Vill du smaka mitt? Ja. Kan man säga. Ja. Du får väl bita av hur mycket du vill. Oj, jösses. Och det är salt och peppar. Och sen är det rökt. Ekträ är bäst. Gärna veklabbar. Lägg dem över briketterna bara. If you look, you don't cook, set and forget. Mm. Och temperaturen. Och så serverar vi idag då med den här päronsalladen och
Och lite sådär. Ja, mina damer och herrar, det där var väldigt gott. Så att, har ni tid över idag så testa det. Resan finns på köket.se och Fredrik kommer tillbaka lite senare i programmet. Ja, du Fredrik Sell, yes. Som också har stått på diverse scener runt om i världen med ditt band. Alltså, det är ju, den där nervositeten är ganska skön samtidigt som den är jobbig såklart. Ja, liksom. men den växer bort rätt fort. Jag gissar att Mr. Benjamin är rätt van. Ja, så är det. Du, vi fortsätter med vår, ska vi kalla det grillskola eller vad vi ska säga. Ja. Men man måste ju ha efterrätt också. Du visade hur man skulle då grilla länge och man ska inte vara rädd för att liksom ha locket på. Man ska inte hålla på och tjuvtitta hela tiden. Liksom. Exakt. Låg temperatur, locket på och låt den vara. Set and forget. Ja. Ja. Och nu ser det ut som att du har gjort någonting som liknar efterrätt. Ja, precis. En riktig Louisiana-klassiker. Det är hett som tusan. Man sitter på verandan och röken står och puttrar där borta. Då kör man en watermelon ice. Ah. Okej? Okay? Så i mixen här så har jag mixat färsk vattenmelon och sen så är det lite sockerlag. Ja. Två delar socker och en del vatten. Mm. Som jag bara värmer och sen låter den kylna eller svalna helt. Och sen så lite mynta och lite citronsaft. Och sen så fryser man in den i en ganska platt form. Desto större, desto snabbare. Ja. Alltså en bredare form. Och så gafflar man den varje timme. Okej, okay, så den inte stelnar liksom. Exakt. Så efter två timmar, då är den som en jättegod, kall, isig dryck. Och efter typ fyra timmar, någonstans så här, jag bara en liten smakis till dig nu. Ja. Så är den så här alldeles frostig och härlig. Oh. Och så lite mynta och så är det citron på en skeder. Och det där är ju, tycker jag, helt magiskt gott. Oj, oj, oj. Och det är så här sommar. Det här var ju vansinnigt gott. Liksom. Men du, jag tänker, det här skulle man väl också kunna blanda någon drink med till exempel? Nej. Absolut inte. Nej, det känner jag inte till. Ja, men en skvätt gin i det där så är man ju hemma. Alltså, liksom direkt så. Och det där, det är som en glass, man kan ha den som sagt, kyler man den två timmar i receptet som vi har lagt upp så tror jag att jag har skrivit ungefär två timmar. Ja. Men då är den drickbar. Ja. Liksom så. Men den kan ju vara, den är som en glass. Ja, fantastiskt. Hur gott som helst. Och det här receptet hittar ni på köket.se. Fredrik, stanna kvar, fortsätt. Vi ska käka det här sen. Nu är det energipåfyllning. Här står Victoria, här står Fredrik Sell och ingenting annat. Yes. Du har haft lite, jag ska inte säga grillskolan, men jag har haft liksom lite smokeschool. Ja. Och du bjuder på en härlig sallad med grillade päron. Grillade päron och gorgonzola. Och lite rostade nötter och grejer. Och sen här då till pär. Det är ditt alltihop. Där har vi smoked short ribs. Oj, oj, oj. Det är alltså Texas style. Eftersom, jag behöver med lite sallad där då. Eftersom i Texas käkar man nöt istället för gris. Ja. Så att de här små ribsen från grisarna, då får man åka till Kansas. Ja. Okay. Det här är Texas style. Härligt. Rökt, den rosa yttre ringen där, det är den man vill åt. Det kallas för the smoke ring om man har rökt köttet korrekt. Syns det? Gör det. Gör det, det är väldigt tydligt där på den här rosa utkanten och det är målet. Ja. Och istället för att servera, det där är ju då kött med salt och peppar, rökt. Ja, tack. Som jag gjorde igår, rökt i sex timmar. Ja, sex timmar? Ja, eller sju. Eller så, set and forget. Det är sex timmar kärlek. Ja, men precis. Alltså, det är inte bra om man står och bara äter. Nej, men och så istället för en barbecuesås eller något sånt där som man också kan ha, så har jag idag gjort en sallad med där päronen blir grillade och lite mjuka. Så de blir liksom istället för en sås, tänker jag. Det här var en rolig variant. Vad säger du, Victoria? Jättebra att göra hur man vill. Gott, va? Jag älskar när det är mynta i. Jag med. Och sen här har jag älskar när Fredrik lagar mat. Här har vi också då, apropå mynta. Här. Det här är då till som svalkande. Det kommer mer här. Var det inte mynta i den här salladen? Mm. Nej, så får det spilt. Päron och... Den där sista som jag ställer fram då, det är en watermelon ice, Louisiana style. All right. Det finns små skedar där. Det är alltså vattenmelon med lite sockerlag och lite citronsaft och mynta. Härligt. Som jag bara mixar. Fryser och så gafflar varje timme tills den blir som en sån här slush. Recepten hittar ni på köket.se. Och Victorias tips till er där hemma hittar ni på vår Facebook-sida. Mm. Och där kan ni titta på klippet. Och Per ser den klockan 18:00 ikväll i storfyran. Om det blir kvar här. Mm. Tack snälla.